Jag ska köra. Då så, kära vänner. Vad tyst det blev. Då säger vi välkommen till Elaine som har blivit presenterad förut och som ska tala med oss över ordet lära. Tack så jättemycket för det. Tack för introduktionen och för förtroendet att få de här minuterna med er om ledordet lära. Anki Falk som skulle ha hållit det här inledningen är en av mina allra bästa vänner. Och eftersom jag vet en del om hennes forskning som handlar om vuxnas lärande i en kyrklig kontext så vet jag att vi alla går miste om någonting riktigt bra. Och värdefullt här idag. Men jag kan faktiskt glädja er med att hon har skickat med mig några tankar om reflektion och lärandets olika dimensioner som jag ska dela med er lite senare. För mig så ser det ut som en djupare tanke att jag fick den här möjligheten att vara stand-in för Anki. Lite på kort varsel, men ändå. Och jag kan inte mäta mig med Ankis kunskap eftersom det är hennes forskningsområde, lärande. Men jag vill ändå tacka för förtroendet genom att använda de här minuterna och dela med mig av mina lärminnen i livet. Och mina tankar om lärande, dels utifrån de här lärminnena, men också dels utifrån min vardag. Där jag står i ett pedagogiskt ledarskap varje dag. Att tala om pedagogiskt ledarskap, det gör vi inte så ofta i kyrkan kanske. Men jag tycker att det är alltid rätt. Enligt min mening är det alltid rätt att tala om ett pedagogiskt ledarskap. Och det är ju grundat genom utbildning, genom erfarenhet och kan användas av oss självklart när vi är ledare för pedagogisk verksamhet och finns i olika lärprocesser och lärmiljöer. Och varför då? Jo, för vi har alla möjligheten att leda på ett medvetet pedagogiskt sätt och skapa förutsättningar för lärande där du och jag finns i vårt arbete. Vi har alla den möjligheten att leda på ett medvetet pedagogiskt sätt och skapa de här förutsättningarna. För er som inte känner mig så tänkte jag berätta lite om min brokiga frikyrkobakgrund. Brokig, det är en bar inom frikyrkan kan jag lova. Annars är den väldigt städad. Men när jag tittar tillbaka så tycker jag faktiskt att det är lite brokigt. Och därför vill jag dela med mig av några minnen, lärminnen. Mitt första lärminne som jag vill berätta om, det är från söndagsskolan. Vi är uppe på Elimkapellet i Grönsunda. Vi barn, vi älskade söndagsskolan. Vi fick sjunga sånger med rörelser, lära oss verser utan till, fick bokmärken och minnesversar att ta hem. Vi fick lyssna på bibelberättelser och titta självklart på flanell- och grafbilder och ta på dem där, var lite ludna så här. Min pappa var söndagsskollärare. Han stod där med dragspelet på magen och lärde oss de här sångerna och skrattade mycket. Innan söndagsskolan så hade han åkt runt på söndagsmorgonen, runt i byarna, runt kapellet och hämtat upp massor av barn. Och packat in dem i baksätet och kört till kapellet. Min pappa har alltid varit söndagsskollärare. Och jag blev när jag blev lite äldre och fått min bibel, så där vid 12 års ålder, hjälplärare till min pappa. Och fick ha den lilla gruppen, där de mindre barnen i söndagsskolan. Min pappa, han älskade oss barn. Och han älskade Jesus. Och han ville ge oss det bästa som han kunde ge. Och det var berättelsen om honom. Berättelsen om Jesus,
Guds son. Nu har jag blivit så gammal att jag kan vara tacksam för den här bakgrunden och förstå vad den har betytt. Förstår att den har gett mig en solid grund av kärlek att stå på, som har betytt jättemycket för mig som människa. Mitt andra lärminne är från en helt annan tid, 20 år senare, och det är på beteseminariet i Bromma. Där jag lite oväntat, för mig själv i alla fall, läste till pastor. Efter några års arbete på bank och ett år som ungdomsledare i en församling befann jag mig på beteseminariet och läste till pastor. Och det är ju självklart ett stort lärminne för mig och för mina studiekamrater. Att läsa teologi är en planerad kris. Att läsa teologi är en planerad kris var det självklara svaret som jag fick när jag liksom många andra krisade och funderade på vad som fanns kvar utav min tro efter studier av den ena kritiska teorin och Bibelns tillförlitlighet efter den andra. Men tiden har en väldigt viktig påverkan för lärandet. Och förståelsen som följer med tiden, det är en aktiv process och bygger på tidigare erfarenheter och leder till min förståelse. Min egen förståelse ökar och jag får ny kunskap som blir min. Med lärare som Harry Monsus, Johnny Jonsson, Berit Åkvist, Lars-Åke W. Persson med flera. Blev ju det här lärtillfället också någonting som jag är evigt tacksam för. Och som har gett mig en trosgrund som håller att stå på och växa med. Jag ser mig själv som en pastor av Shalom Jord. Och ni som också känner så vet vad jag pratar om. Min vardag idag då? Jo, det är som rektor på Karlskoga folkhögskola. En utav missionskyrkans och snart hoppas vi gemensam framtids folkhögskolor. Och det är med min bakgrund som pastor i den här nya kyrkan, gemensam framtid, och som medarbetare i samma kyrka som jag är här idag. Och jag har en fråga med mig, en utmaning till dig, men också självklart till mig själv. Utifrån ledordet lära, vill jag lära? Vill jag som medarbetare i GF lära något nytt, något mera? Och i så fall, vad? Vad vill jag lära? Några versar ifrån Markus 7. Där kom de till honom med en man som var döv och knappt kunde tala. Och de bad Jesus lägga sin hand på honom. Jesus tog mannen avsides från folket och stack fingrarna i hans öron och spottade och rörde vid hans tunga. Sedan såg han upp mot himmelen, andades djupt och sa till honom: Efata, öppna dig. Med ens öppnade mannens öron och hans tunga löstes och han talade riktigt. Efata, öppna dig. Att kunna använda alla sina sinnen och kroppens alla funktioner, det är en förutsättning, en grundförutsättning faktiskt i en lärande situation. Men det är en förutsättning som inte är alla människor förundat. Den här mannen till exempel, han kunde inte förstå det först, att det här sålet som steg i hans huvud var människoröster. Hans sinne öppnades. Han hör ljud, en mängd ljud. Mästaren har lyft på locket, släppt honom fri och han kan höra. Han öppnar sin mun och formar ord. Mästaren talar till honom och han uppfattar det han säger. Efata, öppna dig. Vågar du? Vill du? Vill du lära nytt? Vill du höra? Vill du tala? Ibland så måste vi identifiera vårt eget tankesfängelse när vi faktiskt inte vill. Vi vill inte öppna oss.
Vår författade mening är att det här är inget för mig. Det är fel person som säger det. Det är fel sammanhang. Och det kan aldrig komma något gott ifrån. Punkt, punkt, punkt. Men tankens fängelse har en inneboende lösning. Och det är människor. Andra människor. Du blir då och då fängslad. Av en berättelse. Av en människa. Ett ärligt uppsåt. Din egen längtan väcks. Att lära. Att bidra till ett gemensamt lärande. Och en gemensam förståelse. Och du tar steget. Lyssnar och talar. Efata. Vi kan vända på den här frågan också. Om vad jag som medarbetare vill lära. Till att ställa frågan. Vad vill gemensam framtid lära sina medarbetare? Vad vill vår nya kyrka lära sina medarbetare? Ja, vem målar den gemensamma visionen tydligt för oss? Lasse, Sofia, Olle. Finns det flera? Det finns utrymme, det finns möjlighet för en kollektiv lärprocess här och nu. Det här är en utmaning också. En kollektiv utmaning att bidra till ett gemensamt lärande de här dagarna som vi faktiskt har till vårt förfogande tillsammans här i Sunne. Jag har precis avslutat en rektorsutbildning som handlade mycket om ledarskap och organisationsteorier. Om man lyssnar på teorier om organisationsförändringar så är bildandet av vår kyrka, vår nya kyrka, en förändring av den andra ordningen. Hela systemet är förändrat. Mönster, praxis, allt är nytt. Problem som vi hade tidigare, de är borta. Nya problem i organisationen visar sig tydligt. En organisationsförändring av andra ordningen är helt omskapande. Vi har förvisso en ny kyrka när vi ser till vår organisation. En ny kyrka är ett unikt tillfälle. Ett unikt tillfälle för lärande. Och vi ledare, vi formar tillsammans kyrkans självbild. Och med ett uthålligt fokus på vision, uppgift och relation är vi alla delar av det här goda förändringsarbetet. Vår kyrkohistoria är ju en historia av lärande om vi tittar tillbaka. Mori Wall eller Maria Nilsdotter är en unik historisk person i Karlskogabygden där jag finns. Maria och Mori Wall som tog initiativ till en byskola för bygdens barn som inte hade någon skola ser behoven i sin samtid. Och hennes son Carl Johan Nyvall ärver sitt mors engagemang och startar 1882 Karlskoga praktiska skola. Som numera är Karlskoga folkhögskola. Han fortsätter och är med och grundar bland annat Svenska Missionsförbundet. Människor med personlig tro som ser nödvändigheten av ett lärande på alla nivåer, både praktiskt och teoretiskt, och för alla åldrar. Så skapar vår kyrka förutsättningar även idag för lärande för människor. Tillsammans så behöver vi spana. Vi behöver tolka vår omvärld och den samtid vi lever i. Utan spaning så har vi faktiskt ingen aning som kollektiv gemenskap. Vi beskriver inte det vi ser, utan vi ser det vi beskriver. Vi har alla med oss det här rastret av förståelse. Det är sant att vi alla lever i samma värld. Men den ser olika ut för var och en av oss. Så vi måste hjälpas åt. Vi måste hjälpas åt med den här förståelsen av vår omvärld. För det är ytterst angeläget för en ny kyrka att omsätta och omformulera uppdraget till dagens frågor. Ja, hur ska vi hinna med allt det här nu då på de här få dagarna? Vi har ju massor att göra på vinterkonferensen. Och då kan man ju ställa sig frågan, är tiden som styr uppgiften eller är det uppgiften som styr tiden?
Ja, hur viktigt är det för oss egentligen att tillsammans bygga vår kyrka? Vi har en förmån här faktiskt. Och det vet ni säkert om. Ulla-Marie har pratat om det redan. Vi har en förmån, en unik förmån. En möjlighet till lärande, till kollektivt lärande som heter medarbetarlyftet. Där syftet faktiskt är att utrusta oss medarbetare till att vara med och forma en kyrka som gör skillnad. Som gör skillnad i samhället. Har du anmält dig till medarbetarlyftet? Annars kan du göra det här. När jag ser tillbaka på min lärresa så är det några mer intensiva perioder i livet när jag har fått möjlighet. Och det har funnits goda förutsättningar för lärande. Barn- och ungdomstiden är speciell och den är så viktig för vårt lärande och för vårt formande som människor. Jag har haft förmån att arbeta som förbundssekreterare på SBUF, Baptisternas ungdomsförbund, under 5 år. Och det arbete som sker för barn och unga i våra församlingar genom ekumenia idag, det är ovärderligt. Jag satt häromdagen faktiskt och bläddrade i 100-årsskriften som SBUF gav ut 2005 när man firade 100 år. Så många på varje sida, så många lärtillfällen för barn och för ungdomar där de har blivit sedda, bekräftade, lyssnade på och fått utrymme att växa i vår gemenskap och växa i tro. Det här är en rikedom som vi kanske inte riktigt förstår, men som är otroligt viktigt att vi stärker och lyfter fram och ser att det här är den kristna församlingens mervärde idag till vårt samhälle. Självklart så tror jag på ett livslångt lärande som rektor på en skola för vuxna. Så det är alltså inte bara de här två lärminnena som jag har pratat om idag, om söndagsskolan eller teologiska studier, som gör att vi lär om kristen tro. Jag tror att lärande sker på så många olika sätt och vid olika perioder av livet. Och vi som kristna är ju Jesu lärjungar. Det är ju ett tydligt förhållningssätt som pågår genom hela livet, att vara en lärjunge. Det finns två dimensioner, och här kommer jag nu till Anki Falks bidrag till dagens inledning. Två processer som måste vara aktiva för att ett lärande ska ske. Det är samspelet mellan individ och omgivning och den individuella psykologiska bearbetningen. Det här är begrepp som finns i boken Lärande av Knut Illers. Samspelet mellan individ och omgivning, det innehåller ju självklart mycket. Miljön, tillit, kommunikation och relation. Som någon har sagt, ingen kommunikation utan relation. Det är oerhört avgörande i en lärande situation. Och i den individuella bearbetningen då, ja, där har vi innehållet. Det som vi vill lära om kunskapen, färdigheten eller vad det nu är. Mot min egen drivkraft. Hur ser min motivation egentligen ut? Vill jag det här? Vad är min lust? Vad är min känsla? Och vad är min vilja? Och vad är egentligen mina drivkrafter till att lära nytt? Det är på något sätt som att hjärta och hjärna måste hänga ihop. För att ett lärande ska grundas. Och förståelsen föder vår tro. Hjärta och hjärna. Ett begrepp som har blivit populärt och används som ett centralt moment och begrepp i det moderna bildningsidealet, det är reflektion. Reflektion som en efterföljande bearbetning i ett lärande. Och det handlar ju ofta om någon sorts problem, problemlösning som man funderar på efter en lärandesituation. Och det är genom den här reflektionen vi kan förbinda ett lärande som sker i ett utbildningssammanhang med en relevant praxis senare i ett arbetsliv. Det är underbart när vi som utbildare kan ge människor en andra chans.
Det här känner vi som finns på en folkhögskola. Att vi är så fantastiskt glada att vi har den här möjligheten att ge människor en andra chans till lärande. Och om vi lägger vår tid, lägger tid på att lära oss om olika lärstilar, lär oss de här enkla, geniala metoderna för att hjälpa människor, till exempel med läs- och skrivsvårigheter. För de finns också i våra församlingar. Vi människor har olika funktionsvarianter och det ger oss olika förutsättningar att lära. Om vi tar oss den här tiden, använder den kompetens som finns redan inom vår kyrka, till exempel på folkhögskolorna, så kan vi hjälpa barn, unga och vuxna till ett lärande för den här människan, kanske för första gången eller på ett helt nytt sätt. Och det är för mig stort. Det är fatta. Det är små under som sker varje dag i vardagen. När människors öron öppnas och de får en egen förståelse och ser meningen i sitt lärande. Och när människor använder sin röst, tar plats, vill vara med och forma vårt samhälle och vår kyrka. Att ha förmånen att vara pedagogisk ledare är stort. Och här kommer nu till sist 10 snabba om det pedagogiska ledarskapet. Vad är det att vara en pedagogisk ledare? Och vad innehåller det? Jo, pedagogiska ledarskap, det är att leda på ett vuxenpedagogiskt sätt. Att själv vara delaktig i den här lärprocessen. Delta med sin kunskap. Lyssna, ställa frågor och lära. Det är att utgå ifrån människorna i organisationen eller i församlingen. Det är att värna mångfalden och investera i relationer. Det är att som ledare skapa förutsättningar. Men också uttala förväntningar. Det är att själv vara äkta och vara ett föredöme. Det är att genom delaktighet och tillit skapa mening. Tack för mig.